Men Sverige får bara samma färg. Han är gul. Nej. Han tänker det här alltså. Lägg det inte på mig, Daniel, vad den nu har. Ja, tänker jag. Det hade varit lite wasted resources. Alltså. Oh my god. Det känns som att du bara lägger alla de här plus 4 på mig bara för att du tycker det är kul. Men jag blir inte så ofta plus... Det var bra timing. Det där var bra timing. Du snackar alltid sönder. What the fuck? Du kan inte ens säga klart. Vad är det som händer?